Men jag måste ju sätta på högtalare. Jag går och ber Benson. Håll in på skärmen då. Ett finger. Ja. Här, fixa fort. Nu. Hallå? Hej, vi har beställt en pizza här på det här online-pizza. Men det har fan inte kommit än alltså. Här sitter man fet och hungrig, vad fan ska man göra? Vad var det vi beställde? En kebabpizza, familjepizza. En familjekebabpizzan. Det är på väg faktiskt. Och så tre såser. Och sen tre såser på den. Jajamensan, vi ber om att checka om det. Det är för mycket euro faktiskt, men han är på väg. Den är på väg alltså? Ja, han är på väg alltså. Är han på väg redan, eller är han på väg? Han är på väg. Alltså han är sådär med, jag vet inte hur länge. Han var ute alltså 4-5 minuter sedan. Han ska vara framme. Så han är på väg alltså, han är inte på väg. Eller han är på vägen. Han är på väg, absolut. Han är på vägen. Härligt, då hoppas jag att vi får den här pizzan snart. Här sitter jag 130 kilo tung och är sugen på pizza liksom. Vad ska jag göra? Ja, vad bra gubben. Bra, puss puss på dig, ja. Ja, det är lugn gubben, bara jag får det liksom. Bra, puss puss. Men alltså, det är frågan. Är han på väg? Är han på vägen? Det är så skillnad. Då sitter han i sin jävla bil och brummar. Eller är han på väg? Det betyder att ja, han kommer kanske snart. Det är så jävla skillnad. Det är bara lärare. Det är bara lärare. Fan, jag skulle ha sagt att nu får du fan komma med en till pizzabubben. Här sitter vi och väntar. Va? 130 kilo tung. Jag måste ha familjepizza plus en pizza. Åh, oh, jävla kunds alltså. Jävla idioter, va? Hej! Här sitter grannarna. Väldigt trevliga. Ja, jag vet, Tagge Mason.